Hej, det här är ta mig fan sista gången jag gör den här skiten. Första gången gick det åt helvete. Andra gången ringde mamma och förstörde allting. Och nu gör jag fan inte om den hur det än går. Jag struntar i om det ringer. Nu hittar jag inte ens rätt grejer här. Långjobb, där ja, bra. Den här har jag redan byggt en gång, första gången jag gjorde guiden. Tänk, slipper jag bygga om nu så jag behöver bara förklara. Jag har byggt ett avstånd här. Och för att mäta avståndet så gör ni helt enkelt ett block här emellan. Eller drar ut ett block kant i kant där. Och kant i kant på andra sidan. Sen är det bara att kolla här nere helt enkelt. Den är smal, både sådär och så. Den är rätt lång. Och då kan ni 2,45 i den och så kan ni ju dra här. Och ser ni också att ändra sig. Så det här avståndet är ett 2,45 block. Och sen här är ett 2,40 block. Så man gör helt enkelt lättaste systematiska är att sätta ut ditt block så nu börjar hoppa från sådär. Gör ett till block så och mät hur långt du ska ha det. Det här ska vara ett 2,20 block. Då ska det gå kant i kant med den där jäveln så och sen sätter du ut nästa block. Så jag kan ta bort den. Då vet du att avståndet där är mellan 2,20. Sen är det bara att compila och hoppa och sätta ut flera hopp på raden och vill göra en egen liten lång jumpbana. Det var allt för den här grejen. Jag orkar inte dra ut på det så jävla mycket nu för då kommer det bara gå dåligt igen. Jag orkar inte heller visa en grej. För det var inte så svårt. Men det är helt enkelt så man gör och medan ni håller på och bygger era stora hus och sånt där och grejs. Kanske med att man ska hoppa mellan hustak. Då är det bara, kan ni bara använda den här tekniken till det också. Sätter ut två hustak, typ så här. Och så mäter ni helt enkelt upp emellan. Och då är det bra att göra så där, ja. Och så, ja. Ja, den som inte klarar det här hoppet vet jag inte hur dålig han är. Men det här är ju high jump också. Så. Men sådär typ skulle man kunna göra. Ja, ni förstår principen. Jag tror inte det är några problem. Men om ni har några frågor om det här eller om ni har någon synpunkt på en annan guide som jag ska göra så skriv en kommentar eller ett PM eller gör ett inlägg på min kanal så ska jag läsa det lovar jag och sen kanske jag fixar det också. Men ha det bra så hörs vi, hej.